Hej allihop! Mina månader börjar jag alltid med en riktigt god frukost. Idag så blev det scones som fanns kvar från igår och till det så drack jag jordgubbste. Efter frukost så är det dags att tvätta ansiktet för att få bort all smuts som kommit upp i porerna under natten. Mycket bakterier och svett frigörs från din hud under natten när porerna öppnas, så det är absolut lika viktigt att tvätta ansiktet på morgonen som det är att göra det på kvällen innan du går och lägger dig. Jag börjar med att skölja ansiktet med vatten och sen så använder jag en rengöringsservett för ansiktet som kommer från Nivea. Jag är ledsen att ljuset inte är så bra i den här delen där jag visar hur jag rengör mitt ansikte på morgonen. Det blir bättre senare i videon. Det är bara den här lilla delen som är så här för att jag var tvungen att spela in den i mitt badrum som ni förstår. Och där har jag tyvärr inget fönster. I nästa steg så applicerar jag ansiktsvatten med en bomullspad och rengör hela ansiktet med det. Sista steget i min hudvårdsrutin på morgonen är att återfukta ansiktet med en riktigt fuktgivande ansiktskräm. Tänk på att det här är ett jätteviktigt steg. Efter att man har sköljt ansiktet och tvättat det med olika produkter så är det jätteviktigt att man sedan återför fukt till ansiktet igen. Efter att ha tvättat och smörjt in ansiktet så är det dags att fixa håret. Idag tänkte jag visa er hur man gör en frisyr som jag ofta brukar ha när jag pluggar när jag inte vill ha håret hängande i ansiktet. Det är en frisyr som jag brukar kalla för en diademfläta. Den ser ut som ett diadem och den har faktiskt också samma funktion som ett diadem. Börja med att dra håret bakåt och sätt sen fingrarna vid öronen och dra uppåt i en bena så att du får som en bena från bägge hållen. Om du vill så kan du jämna till benen lite som jag gör här. Det här är inte jätteviktigt för att på alla ställen så kommer det inte synas om benen inte är helt rak. Men det är bra att göra det på den sida som du planerar att börja fläta ifrån. Sätt upp det övriga håret i en tofs så att det inte kommer i vägen när du ska göra flätan. Borsta sedan håret åt det håll som du vill att flätan ska gå. Ta sedan en del hår från sidan av huvudet. Det är den här delen som du sedan ska börja flätan med. Dela sedan upp håret i 3 delar, precis som om du skulle göra en vanlig fläta. Börja med att korsa den yttersta delen över den mittersta och sen den innersta delen över den mittersta, precis som om du skulle göra en vanlig fläta. När du sen ska korsa den yttersta delen för andra gången så plockar du också upp hår framifrån och korsar tillsammans med den här delen. När du sen ska korsa den innersta delen för andra gången så ska du inte plocka upp hår utan du ska bara plocka upp hår framifrån när du korsar över den yttersta delen. Fortsätt sedan att plocka upp hår framifrån när du fortsätter flätan så kommer du se att det efter ett tag börjar bilda sig ett väldigt fint flätat diadem.
När du sen har plockat upp den sista delen framifrån så fortsätter du bara att fläta neråt precis som en helt vanlig fläta. När jag har flätat en bit ner så fäster jag med en liten svart minigummisnodd. Såna här finns att köpa på Glitter. Om du tycker att flätan har blivit lite för hårt åtdragen så är det bara att dra i den lite, det är inga problem. Efter det så tar jag ur tofsen och borstar till håret lite innan jag sätter upp det i en snedtofs. Så, då har vi vår diademfläta. Då var det dags för smink. Jag börjar med att applicera min foundation. Den här kommer från MAC och heter Pro Longwear. Borsten jag använder mig av för det här heter Flat Top Kabuki och kommer från Sigma. Jag applicerar ett jämnt lager i ansiktet och är också noggrann med att dra ner även på halsen så att du undviker den där randen som annars uppstår mellan ansiktet och halsen. Jag applicerar en concealer under ögonen för att täcka mörka ringar. Den jag använder mig av här kommer från MAC och heter Pro Longwear Concealer. Färgen som jag har den i är NW20. När du applicerar concealer under ögonen så kan du försöka tänka på att applicera den som i en triangel nerifrån näsan och upp till ögat. På det sättet så ljusar du upp rätt partier under ögat som gör att du ser mycket piggare ut. Jag applicerar också lite concealer på ögonlocket där den får fungera som en primer under min ögonskugga. Det här är ett bra tips för att få ögonskuggan att hålla dig inne. Efter det så är det dags att fylla i ögonbrynen. Jag använder mig av en ögonbrynspenna från H&M i färgen light brown.
ska jag börja lägga ögonskugga. Jag börjar med att lägga en ljusbrun ögonskugga i grovlinjen. Denna kommer att fungera som en övergångsskugga mellan de färger som jag kommer lägga ovanpå sen. I det här steget behöver du inte vara särskilt noggrann, utan det viktiga är att du följer din grovlinje och bara blandar in den där så gott du kan. Jag kan verkligen rekommendera den här borsten från Sigma. Den heter Tapper Blending Brush och den gör i stort sett hela jobbet åt dig. Glömde helt att säga vad skuggan heter. Det kanske kan vara bra att göra det. Den heter Crème Brûlée och kommer från Makeup Geek. Sen är det dags att lägga en lite skimrig ögonskugga på ögonlocket. Den jag använder här heter All That Glitters och kommer ifrån MAC. Efter det så lägger jag en ljus ögonskugga i inre ögonvrån. Det här får effekten att du ser mer vaken ut och piggare. Skuggan jag använder mig av här heter Shimma Shimma och kommer ifrån Makeup Geek. Borsten kommer också den från Sigma. Den här heter E30 och är helt perfekt att använda till inre ögonvrån och även för att lägga skugga under ögat. Samma ögonskugga som jag använde i ögonvrån lägger jag också precis under ögonbrynen för att highlighta lite där. Jag lägger sen en ögonskugga i en varm brun färg i yttre delen av grovlinjen. Den skugga som jag använder mig av heter Cocoa Bear och kommer från Makeup Geek. Borsten är en MAC-borste med nummer 217. Det ni nu ser mig göra är att jag lägger ögonskuggan i en V-form vid yttre delen av ögonlocket. Det här gör man för att få skuggan att peka uppåt. Pekar ögat och sminkningen uppåt så ser man mycket piggare ut än om man lägger sminket så att det är riktat neråt. Då ser man istället tröttare ut. Som ni ser nu så är det väldigt skarpa linjer mellan de olika ögonskuggorna. Ta därför en fluffig borste igen och sudda ut linjerna noggrant. Ögonskuggan ska alltid läggas så att ögat får en form uppåt. Det brukar jag helt enkelt lösa bara genom att dra med fingret så att du får den här kanten uppåt. Svårare än så är det inte. Sen så lägger jag samma ögonskugga som jag använde nyss under ögat.
det dags för eyeliner. Jag lägger en svart eyeliner längs ögats övre fransrad och gör längst ut en liten vinge som pekar uppåt. Eyelinern jag använder heter Contour Kajal och kommer ifrån L'Oreal. Sist men inte minst så är det dags för mascara. Den här delen är ju ganska förståelig genom att bara titta, så jag låter dig göra det. Just det, mascaran är från Jordana och heter Best Lash Extreme Volumizing Mascara. Långt namn. För att hjälpa min concealer att sitta kvar hela dagen så lägger jag lite puder under ögonen precis där jag förut applicerade concealern. Pudret jag brukar använda mig av kommer från L'Oreal och heter Nude Magic BB Powder. Borsten som jag använder till det kommer från Real Techniques och heter Setting Brush. Sen lägger jag en bronzer precis under kindbenet för att forma mitt ansikte lite mer. För att lättare se var dina kindben är och få dem att träda fram så kan du som jag bara enkelt göra the fishy face. Jag använder min bronzer från NARS i färgen Laguna. Borsten jag använder mig av kommer från Sephoras egna kollektion och heter Foundation Brush. Nu är det dags för rouge. Rouget heter Orgasm och kommer ifrån NARS. Det här använder jag typ varenda dag just nu och det är helt fantastiskt. Jättefint är det verkligen. Sen lägger jag lite highlighter på kindbenen och avslutar med Max Fix Plus för att få sminket att sitta hela dagen. Och här har ni då det slutgiltiga resultatet. Nu ska jag iväg till min lektion i sakrätt. Hoppas att ni gillar videon. Vi ses nästa gång. Hej då!